Chiclete, escalete tapadan. Vilket värde har x om likheten ska gälla? Så har vi a där. Har vi 10 är lika med 10 upphöjt till 3. Det är därmed 10 upphöjt till x. Som sagt, om de har inte skrivit någonting, då är det exponenten är 1. Det finns ett lag som säger så här. A upphöjt till x dividerar med a upphöjt till y är lika med a upphöjt till x subtraherar med y. Det är den som vi kommer att använda här. Så har vi 10 upphöjt till 1 är lika med 10 upphöjt till 3 subtraherar med x. Så ni ser nu kanske redan att för att få 1 i den här så har jag x är lika med 2. Eller ni kan lösa den med ekons lösning. Jag kan lösa här på sidan här. Här är ju 1 är lika med 3 subtraherar med x. Så om vi subtraherar båda led med 3. Så båda led med 3. Så har vi negativ 2 är lika med negativ x. Båda är negativa. Så blir det x är lika med 2. Genom att antingen dividera ni med negativ eller multiplicera med negativ. Det är därför jag fick det. Men det funkar också att man kan titta bara på den. Och räkna med inspektionen och säga vad betyder det. Ska vi titta på B. Vi har B. 10 upphöjt till x. Är lika med 10 upphöjt till 5. Dividera med 10 upphöjt till 5. Är lika med 10 upphöjt till negativ 2. Vi gör exakt samma, 10 upphöjt till x, subtraherar med 5 är lika med 10 upphöjt till negativ 2. Och då kan ni tänka på vilket x som vi ska sätta in här, vilken siffra vi ska sätta in i x så att det blir negativ 2. Och det x är lika med 3. Vill ni lösa den med ekvation så x subtraherar med 5 är lika med negativ 2. Och där har vi båda led med 5. Skriva bättre där. 5. Här vi den här är 0 så x är lika med 3. Som vi har sagt redan innan här.